Rickard Norling, det blev inga mål här ikväll heller. Hur recenserar du er insats? Jag tycker alltså att vi gör en match som... jag tycker vi har greppet från 30:e minuten och sånt där. Då hittar vi verkligen rätt och egentligen fram sen till det första målet som de gör. Och det var väl lite känslan där ute att första målet kan vara oerhört viktigt för den här matchen. Och det var ju så. Det var ju bra målvaktsspel tycker jag från båda håll. Var matchavgörande räddningar på båda målvakterna. Och sen Oskar räddar väl en i krysset där och så får han det måste vara första gången i världshistorien man träffar på samma ställe igen och att den då går in. Så att sen de sista två målen är ju när vi chansar. Det finns ju ingenting att spara på. Men Rickard, hur frustrerande är det då när ni ändå skapar ett antal fina lägen men den där sista procenten saknas? Ja, nej, så är det. Vi har Jesper som är framme fint i första halvlek. Simon Tern tycker jag är en av banans bästa. Krampar i andra halvlek. Och väljer att byta ut han. Det gör man inte normalt när han är så pass duktig. Men han har också några chanser tycker jag över hela över första framspelning till Ero som också är helt fantastisk i som kunde ha blivit matchavgörande. Men vi sätter inte den och det är bara att konstatera att vi kommer i alla fall fram men vi får inte dit dem och det är väl någonting vi får jobba vidare på. Tack för kväll, Rickard. Tack.